Nu är det fisk. Den missar. Nej! Den släppte den också. Vad fan? Hämta hoven. Hej och välkomna till den här filmen. I den här filmen ska jag visa hur jag vertikalfiskar gädda. För ganska exakt ett år sedan så var jag och min kompis Stefan Persson här och körde runt och försökte göra en film om vertikalfiske efter gädda. Det slutade med att vi bara fick 3 gäddor, eller 4 kanske, jag minns inte riktigt. Vill ni se den filmen så är den här uppe i högerhörnet, så klicka på den länken där nu. Men den filmen blev i alla fall av, jag gav ut den och där visar jag också hur jag riggar mina jiggar till vertikalfisket efter gädda. Här finns massor av nytt att upptäcka för er. Jag påstår inte att jag är världsmästare på det här, men jag har en metod som funkar och hade jag bara hunnit fiska den här typen av fiske med så är jag säker på att jag hade kunnat förfina metoderna och göra det ännu mer effektivt. När är det då bra? Ja, det är bra nu på hösten. Ni ser, höstlöven börjar bli lite gula här. När vattnet blir kallare, fiskar i olika sjöar beter sig väl lite olika, men det verkar ändå som att vissa fiskar samlas runt stengrund. Och det är de jag ska ge mig på och fiska efter då. Jag har lagt fram de jiggarna jag tänker använda här. Det är 3 stycken Dexter Shad UV, en grön, en gul och en röd. Sen har jag 2 stycken Westin Hypotes. En moj som jag inte vet vad den heter, men den har funkat jättebra här i den här sjön. Och sen, som man ofta glömmer bort, en klassisk, ja vad de nu heter, Arkansas Shiner. Det är någon sån här paddelgrej i alla fall. Men det kommit så mycket nya fräcka jiggar så att man glömmer kanske bort de där enkla, bra jiggarna som fanns för ett antal år sedan. Det kanske man har liggande hemma. Använd dem då. Funkar de för 15 år sedan så bör de funka idag också. Så jag kommer visa lite grann på hur det ser ut på ekolodet, vad jag letar efter och så vidare. Och sen förhoppningsvis så får vi en del kul fiskar på film också. Nu kör vi igång. Här har jag lagt mig. Nu ligger jag uppe på grundet. Här är 3 meter djupt här. Men här är branta kanter ut på sidorna. Och det är till och med så att på detta grundet så är kanterna så branta så att det är svårt att spinnfiska effektivt längs dem. Men till vertikalfisket funkar det alldeles utmärkt. Så att jag kommer att köra nu här. Köra ut på kanterna. Jag gissar på 6-7 meters djup ungefär. Där kommer jag hitta fisk. Och så kommer jag köra liksom upp och ner för kanten och så hoppas vi det smäller på något rätt för det. Här ser ni på min ekolodsskärm. Här uppe har vi grundet. Nu kör jag längs kanten uppe på det. Jag ska svänga ut så jag kör mer på tvären ut över kanten så får ni se lite grann hur det ser ut. Här har vi djupet 4 meter. 12 grader i vattnet. Kanske lite för varmt fortfarande. Jag hoppas inte det. Och här nere ser ni att det är rätt så knottrig botten. Det är alltså mycket sten på botten där. Så vi får väl se lite grann vad som händer här. Så, då är vi redo att börja. Det blir först och främst en Dexter Shad UV röd. Och vi ser hur den funkar då. Först. 7 meters djup.
slagkrok. Jag sitter ända ut i näbbet på den. Kommer vi upp för kanten nu här. 6,7 meter. Det kommer en till. Bara ett slackhugg. Jiggen bara försvann. Sådär. De verkar vara bra igång idag. Jag har fiskat några minuter, fått 2. Schysst höstgädda här. 2 fiskar på mindre än 10 minuters fiske faktiskt. För jag ser att klockan på kameran står på 8:52. Så att en bra start på dagen. Helt annorlunda hugg detta. Jag märkte bara att jiggen försvann från, alltså blivit lyftnapp helt enkelt. Det jag gör sen när jag kör upp och ner här så längs kanterna, jag vet inte hur det syns där, men i alla fall så här ser det ut ungefär. Just för tillfället har jag inte ankringen i, utan här bara driver jag. Och det ni ser där, det är jiggen då som hoppar över botten. Här är 5,5 meter djupt. Och här ser ni själva grundtoppen är ju där och jag ligger lite sydost om. Jag trycker i ankringen här och då får jag en sån ankringssymbol. Och sen kan jag med hjälp av den förflytta mig. Så trycker jag på joggfunktionen här på kontrollen, så vänster, så kör den 1,5 meter och flyttar den ankarpositionen 1,5 meter åt vänster. Så att på det sättet förflyttar jag mig runt här. Nej, den släppte. Fan alltså. Ja. Hugger underifrån verkar det som. Hela jiggen bara försvinner. Och sen när man gör mothugg så den första biten av mothugget då bara drar man in slacklina. 6,4 meter, ja, stämmer så som jag sa. Det ligger där runt 6-7 meter verkar det som huggen kommer. Vi kan köra upp och testa grundaren. 4 meter, 5,3, 6, 8 meter. Här står massor med småfisk på botten. 10 meter är vi ute på nu. Frågan är om det är dags att byta jigg och testa något annat. Den här verkar ju funka bra i alla fall. Nästan så att man inte tänker att det kan ju knappt funka bättre. Så vi ser hur vi driver då. Jiggbyte. Vi ska testa Arkansas Shiner. Det är de här Lunker City med paddelskärt. Här kommer vi rakt ner 6,7 meter. Vi driver ju helt perfekt här. Vi ser om denna kan göra någon nytta då. Här kommer ett hugg. Detta var nere på 9 meter. Jag släppte ner och skulle känna botten. Jag hade tafsen så den räknas. Man kan ju hova dem så om man tvunget vill ha upp dem, men det känns lite onödigt.
De bara trasslar in sig i hovnätet och så vidare. Men 3 upp, 1 tappad. Så även här lite längre ut högre alltså. Precis i utkanten på grundet. Då kanske ni tycker så här, ja, vi sitter där och vertikalfiska och får en massa smågäddor och sånt. Kan den största väga 3 kilo kanske. Men faktum är att det kommer en del fina gäddor. Jag har fått ändå hyfsat med metersfiskar på det här. Den största var väl 115 centimeter och 11 kilo någonting. Ja, ni ser en bild på den här. Det är några år sedan jag fick den. Så de finns här. De tar det underifrån. Man hinner ju inte med riktigt här. Den räknas ju inte, för den hade jag inte tafsen på. Men ja, ni såg storleken på den. Kroken satt som sagt ända ute i näbbet på den. Napp igen. 2 napp i rad. Då kan det ha varit abborre. Det var nog en gädda. Eller? En lite mindre gädda. Nej. Så där kan det vara ibland. De missar det flera gånger. För jag hade napp här. Smällde till det flera gånger. Jag tänkte det kunde varit en abborre, men det var den här lilla gynnaren. Nummer 4 som jag har fatt i. Återigen 6,8 meter. Det verkar vara ett bra djup idag. Och det brukar det vara vid denna tiden och denna temperaturen. 3,5 är vi inne på nu. Ibland händer det man får fisk så grunt, men det är inte så där jättevanligt. Det kan man säkert få om man fiskar högre upp lite tidigare på hösten, kanske de går så grunt. Men jag tror också att båten kan skrämma dem lite grann. Så nu är vi ute på 6 meter här. Kom. Kan det ha varit den här som var på innan? Det kan det ha varit, men det verkar stå ganska mycket gädda. Så ni ser, ja, ni ser, ett grund kan alltså, vad är 5 landade tror jag det är nu, i alla fall på min räknare. Eller 5 som jag har fatt i tafsen på i alla fall. Och vad har jag missat? Lika många tror jag. Och jag är rätt så övertygad om att här är fler kvar. Jag tror inte jag har tömt grundet. En av nackdelarna med Dexter Shad är att de går sönder ganska lätt. Gummit är väldigt mjukt, men det är också att gummit är mjukt är också en fördel, för de simmar bra även i väldigt låga farter. Faktiskt en av mina favoritjiggar. Sen när jag får gädda så sätter jag en waypoint här, men jag använder de här symbolerna som finns. Jag har valt ut en symbol här som är lite långsmal fisk. Det är gädda. Sen när jag får en gös så har jag en annan symbol och så vidare. Så att, och abborre har en symbol. Så vet jag lite grann vad är det för typ av fisk jag har fångat i området. Det har varit riktigt hugg. Ja.
Jag håller tafsen. Kan det vara så att de små gäddorna eller att de stora gäddorna inte har gått in än? Det brukar dyka upp några som är bättre än de här i alla fall. Ja, har fiskat i 1 timme och 13 minuter nu. Kameran har gått nonstop så att jag ser hur mycket tid det har gått. Haft upp 6 gäddor hittills och tappat eller missat ytterligare några. Så att, och några av dem som jag har tappat, de hade jag ju fått upp om jag hade kört med håven. Så att en riktigt bra timme här för en gångs skull. En höger på vägen ner. Hög när jag släppte ner. Det känns lite bättre denna. Ja, betydligt bättre. Betydligt bättre var ju att ta i, men bättre. Strax över 80 centimeter. Så att, men den var slankare än de andra. Hade den varit i samma kondition som de andra smågäddorna har varit så. Vi hoppas den klarar sig här. För er som undrar lite grann vad jag kör för utrustning så kan vi bara kolla lite snabbt på det. Det är ett Westin V3-spö och det är det som heter Vertical T. 28-52 gram. Jag har ett här som är, det börjar med 21-40 gram. Men jag är mer förtjust i gäddfiske, tycker jag bättre om det här som är lite tyngre. 28-52 gram. Man får lite bättre mothugg och så. Framförallt när jag skulle testa större jiggar då. Men jag är fortfarande inte helt nöjd med om jag ska köra större jiggar så måste jag nog ha ett ännu kraftigare spö tror jag. Rullen en Daiwa Viento. Just för att den här tumtangenten är så man kan köra antingen om man har en sån bakmotor. Att man har handen på gasreglaget hela tiden. Eller som jag sitter med fjärrkontrollen här till frontmotorn och flyttar ankringspositionen fram och tillbaka så att jag hoppar runt. Då är det bra, i och med att djupet ändrar sig så mycket när du fiskar längs botten upp och ner för grund så måste du kunna veva in linan snabbt och enkelt. Därför föredrar jag denna rullen. Linan är en 0,16 tror jag. Kanske 0,20. Jag minns inte. Alltså det spelar mindre roll när du kör sånt här. För du kan köra, jag kör rätt så tunga skallar. Jag kör 30 gram skallar. Ibland 35. Just för att hålla ner dem vid botten. Det är ett betydligt snabbare fiske än gösfisket när man vertikalar gös på det sättet. Så det är vad jag kör med. Själva fisketekniken är ju egentligen inget märkvärdigt utan jag håller och så lyfter jag och släpper ner så här. Inget konstigt alls. Sen ibland släpper jag ner till det bankar i botten och så vevar jag upp det lite. Nu när det är så pass varmt i vattnet som det är ändå 12 grader så behöver ju inte vara precis in till botten och dessutom gäddorna. Så det funkar alldeles utmärkt ofta att fiska lite ovanför botten. Jag hade ju en del lyftnapp innan där. Jag vet inte om de kom ner och plockade från botten. Det som är bra med att vara nere på botten och hoppa det är ju att det ger en massa ljud ifrån sig. När det är med att fiska bland sten så en 30 gram skalle som klonkar i där den ger ju ljud ifrån sig så att det kan ju locka fram dem också.
Ja, vi kan ju summera dagen lite grann innan det blir alldeles för mörkt. Min räknare står på 10 gäddor. Det betyder att jag har haft 10 gäddor antingen uppe i båten eller där jag har haft tag i tafsen så har de lossnat när jag har försökt ta loss krokarna. Men jag har ju bommat alldeles för många. Att de hugger lite sunkigt ibland, det kan man inte göra så mycket åt. Men jag har även tappat en del gäddor, bland annat en rätt så schysst gädda nu för en stund sedan. Den var säkert uppemot 1 meter lång. Inte någon jättetjockis, men kanske 6-7 kilo med lite tur. Men så är det ibland att man tappar lite för mycket fisk, man bommar lite för mycket. Då är väl inte grejerna riktigt perfekta till hur fisken beter sig den dagen. Men jag fortsätter fiska på här nu. Det är ljust. Solen är uppe i en timme till, nästan en timme till. Så jag fiskar väl ut dagsljuset i alla fall. Så får vi se sen vad... Jag tyckte det var en på först. Så, och då står räknaren på 11 helt plötsligt. Men återigen så var det är garanterat den som har varit på först. Jag kände det var någonting som stötte till. Så det är inte så att det är pang på idag, utan de klabbar till det lite grann innan de tar, verkar det som. För er som undrar, jag ska koncentrera mig på att få upp den först. Sitter bara ända ut i spetsen på fladden. Men nummer 12. Då kör vi vidare längs kanterna. Det verkar ju stå lite fisk på detta grundet också. Och det är fan vilka knepiga hugg. Det jag skulle säga innan, för er som undrar, det är liksom så. Kör jag till jag ser fisk på ekolodet. Idag har jag sidogivaren på där. Ibland orkar jag inte koppla in den. För jag tycker inte det är så jätteviktigt att se. Alltså, jag vet ju vad grunden är, så jag fiskar på grunden. Jag har mer nytta egentligen av GPSen och se kartan där. Var jag ligger någonstans och så vidare. Den har jag mest nytta av. Sen är det klart nu idag så har jag kört så ser jag ju jiggen där nere. Och jag har ju sett att det är fisk framme många gånger och tittar och glor och sånt. Men idag har det varit extremt med sådana som har simmat upp och tittat. I vanliga fall så brukar man inte se någonting på lodet och så bara smack så kommer de från ingenstans, och verkar det som. Så att det där är lite olika från dag till dag. Men vanligtvis så ser jag inte fisken på lodet, utan jag stannar på grunden och så kör jag där och så hugger de om du hugger. Här är betesfisk här igen, så att den stod ju precis i utkanten på betesfisken. Oj, rullade den in sig i linan. Jag får loss den därifrån. 85 centimeter. Det är nog den längst idag. Det är den andra över 80. Men den jag tappade innan, den var betydligt bättre. Men sånt är det. Den tar vi nästa vecka. Så. Det var allt för idag faktiskt.
Jag fiskar en stund till, men batterierna håller på att ta slut i kameran som tar upp ljudet. Så att jag säger tack för att ni tittade. Glöm nu inte bort att prenumerera på kanaler till sådana som ni tycker har gjort bra filmer. För det är vår belöning. Att folk prenumererar på dem och kommer tillbaka och tittar igen. Tummen upp, prenumerera. Så ses vi förhoppningsvis snart igen. För jag sticker sannolikt hit igen nästa vecka. Och ska se om jag kan fånga en metersfisk.